hur olika material kan inverka på mottagningen. Del 3 i filmserien Mobilens problem. Här visas hur det gick till att få fram mätvärden. Del 1 visar handhavande av mobilen och vilka material som påverkar mottagningen. Del 2 handlar om strålningens påverkan på vatten och människan. Del 1 och 2 bör du ha sett innan. Vid mätningarna ska endast den strålning som passerar genom materialet mätas. Strålningen kan komma bakvägen från sidorna och påverka mätningen. Denna sidostrålning måste skärmas av. En sändare placerades i botten av ett plåtkärl. Kärlets öppning är mindre än provet. Den strålning som når mätinstrumentet måste således passera genom provet. Ingen strålning kan då komma från sidan. En basenhet, det vill säga laddaren, från en däcktelefon användes som sändare. Strålningens styrka måste vara tillräckligt stabil i mätningarna. Mätinstrument. Här en kort beskrivning. Instrumentet visar styrkan i milliwatt per kvadratmeter. Frekvensområdet är 100 till 8000 MHz. Ett histogram visar de 30 senaste nivåerna. Efter cirka 2 sekunder ritas en ny stapel längst till höger. Den äldsta, den till vänster, faller då bort. Instrumentets givare, dess sensor, som registrerar strålningen, är placerad ut med ena långsidan. Här markerat med en röd linje. Mätinstrumentet fixerade samma läge med en fixtur gjord av trä. Avståndet till mynningen, det vill säga sändaren, var konstant i alla mätningar. Inkommande styrka utan material uppmättes till 7,61 milliwatt per kvadratmeter. Det är detta värde som mätningarna refererar till. Det avlästes före och efter varje prov. Bakgrundsnivån var på 0,5 mikrowatt per kvadratmeter. Och det är samma låga nivå som instrumentet kan registrera. Således fanns inga andra källor som kunde inverka på mätresultatet. Denna nivå kontrollerades med jämna mellanrum. Den röda stapeln visar styrkan relativt 7,61 milliwatt per kvadratmeter. En trälåda tillverkades och dess botten kläddes med plast. Samma låda fylldes med vatten för att kunna mäta hur vatten påverkas av mikrovågor. Provet placeras över mynningen. Bilden visar hur en vit gipsskiva placerades över mynningen. Strålningsnivån avlästes före, under och efter varje prov. Dessa byggmaterial ingick i testet. Betong 80 mm, trä en regel 50 mm, glas, fönsterglas 2 mm, aluminiumfolie, plastfolie. De två sistnämnda används som spärrskikt i vårt utrymme. Dessutom mättes dämpningen på vatten och handen, det vill säga människokropp. Mätresultat. Betong 80 mm tjock. Reducerade 7,9%. Det är försumbart eller en liten påverkan. Trä, en regel 50 mm tjock, reducerade 5,4%. Liten påverkan. Aluminiumfolie, 14 mikrometer tjock, reducerade 74,8%. Kraftig påverkan. Strålning reflekteras av metaller. Gipsskiva 13 mm reducerade 1,1%. Kan man betrakta som ingen påverkan. Glas, 2 mm fönsterglas, inte så kallat energiglas, reducerade med 0,8%. Ingen påverkan.
plast, polyeten, reducerade endast 0,4%. Ingen påverkan. Vatten med ett djup på cirka 25 mm reducerade 98,7%. Kraftig påverkan. Strålningen absorberas och detta är oroande. Handen reducerade 97,9%. Det var också en kraftig påverkan. Strålningen absorberas av kroppen. Slutsatser. Plast reducerar med 0,4%. Glas 0,8%. Gips 1,1%. Trä 5,4%. Betong 7,9%. Aluminiumfolie 74,8%. Handen 97,9% och vatten 98,7%. Vanliga byggmaterial har liten påverkan och ingen praktisk betydelse. Metaller reflekterar strålningen och har en stor påverkan. Människokroppen och vatten absorberar strålningen och påverkar mottagningen kraftigt. Detta är mycket oroande, eftersom det absorberar strålning. Kommentarer. Aluminium borde ha dämpat mer än vad testet visade. Tänkbara fel kan vara att folien inte var helt tät mot mynningen och att det då kunde bli springor som släppte igenom signalen. Det kan också ha varit att den var för tunn, endast 14 my. Betong och trä. Det är bägge porösa material. Och mätningarna gjordes utomhus under sommaren och rådande luftfuktighet kan då ha påverkat mätresultatet. Vatten absorberar strålningen kraftigt. Vatten finns i allt liv. Vattnets egenskaper är de samma oavsett var de förekommer. Därför gjordes filmen Mobilens problem 2. Har du inte sett den, så gör det nu.